Oh! Oh, säger jag bara lite fint så här. Oh! Kommer in och spräcker hörlurarna, höll på att säga. Högtalarna. Trumhinnorna var det jag skulle säga egentligen. Tjena minusmannen. Ska vi hoppa in. Så, tryck på rätt knapp. Ska jag ladda in? Det brukar ladda ganska snabbt. Vi ska switcha om här lite. Vad ska jag säga? Här står vi! Så, nu ser jag spelet också här. Pam, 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 pam. Tjena! Mkr 30 burfen. Dina bokstäver rullar så fint i min mun. Hur står det till då allesammans, ni härliga själar som har dykt upp här redan nu? Så, vi måste bestämma. Klockan är 6. Jag tänker tillbaka här. Hur var det nu? Vi har 3 skill points såg jag att vi hade placerat ut. Det är inte det jag är ute efter här nu. Nu ska vi se. Vi ska självklart kolla upp då vad vi ska göra. Jo, bortsett från att försöka hitta vem som har mördat och uträtta mordet och grejer det, så har vi ju några personer att intervjua. Vi postade ju brevet sist och sen, vänta, det var högre upp här va, eller? Get 2 signatures for Everard. Let Everard know you mailed the signature. Så vi springer tillbaka till Everard. Det är väl, var väl han... maffiabossen skulle jag säga, men fackpampen där uppe. Hoppas snabbt extra lediga 3 dagar här om man säger så. Sen ska vi se om de inne i motellet där är kvar. Just det, vi hittade karaoke här va? Vi kan väl sjunga... Ja, vi har hittat sing karaoke. Convince karaktär to let you sing karaoke. Det måste vi göra. Secret patches är ju den bakom här inne i Whirling som vi inte kommer in i. Jag får inte hitta vem som ännu ringt. Ja, Joyce, jag brukar väl... Joyce info om the lynching. Och nu har vi hittat ett badge och det ska vi också göra. Nu har vi hittat mycket att göra. Vi var ju på andra sidan där, Fiske Village, där vi faktiskt har hittat ett ställe där vi kan bo gratis. It may take a while. Jo tack Marcus, det är bra med mig. Och jag bugar och bockar för vi får en hedersgäst på plats här. Bjarkowski. Mannen, myten, almost legend. Killen som är distriktsmästare i bas. Det är inte alla som är det, säger jag bara. Smaka på den i era gommar. Hur står det till då allesammans? Jo tack, det är bra, det är bra. Killen med skill. Killen med den... ja, det är du. Du är killen med skillen. Jag vågar inte ta någon cred där för att du skrev det. Jag skulle tänka säga, kan jag rikta det där mot mig, att killen med skillen? Men sen insåg jag bara, nej, så är det inte. Så är det inte. Jag får helt enkelt acceptera att det är du. Det är du. Just det, imorgon på torsdagen i det här spelet, då ska vi ringa tillbaka för att få mer info om The Armor. Find speed and sniff it. Det var ju split kuno. Så nu måste vi bestämma vad vi ska göra här. Vi springer upp här nu. Vi springer med min boombox och lyssnar på den. Det. Först har vi fackpampen här uppe. Där. Så vi kommer vidare här. Vi har ju typ nästan i princip pratat med alla människor och grejer där. Så att det känns som att vi borde ha fått massa... Det är min boombox som låter så här bonka. Jag gillar det. I like it a lot. Lösa trådar att vi ska nu kunna börja snart få ihop saker. Så vi ska försöka göra klart alla sådana här sidequests. Nu ska vi se om vi kan komma in här ännu. Om vi kan prata upp den här dörren ännu.
This draw has not lessened since you were last here. If anything, it seems to have grown slightly. Retoriken ska upp. Okej, vi ska inte lägga någon... kan vi kolla hur säger retoriken här? Det här spelet är ju stundtals überskönt. Okej, retorik. Nu ska vi kolla här. Är det någon annan här som behöver ha retorik skills? Det är cargo container. Är det någon annan som vi har som påstår sig vara retorik än the cargo container? Inte direkt, så då lägger vi ingenting i cargo. Vi spelar ju den här avdankade fyllepolisen som är beroende av att röka och dricka öl och gärna knark. Låter som vilken svensk helgfylla som helst egentligen. Okej. Tanken var att du skulle gå in här. Så. Hoppas han sitter här nu. Så kan vi bli av med en löstråd. Jag hoppas jag får pengar. Det var så jag är ute efter. Mr. Dubois, every worker is a god, right? What can I do for you today? Every worker is a god. Smaka på den. Då ser fackfolket på det. It's done. I mailed the signature you asked me. The golden boy returns once more. Wonderful. Simply wonderful, Harry. Of course. I already knew this. My friend, the mailman, confirms the letter is on its way. You've done a great thing today. You've given the children of Martinez a bright future, and you've proven yourself someone I can trust. Someone I can really do business with. Business with? I want to have fuck with you. Ja, det är så vi öppnar. I want to have fuck with you. This is strange. The men of the men. Det, I want to have fuck with you. Det säger vi ju i det här spelet. Det är det som är skönt. Jag vet inte, nu glömde jag kolla hans... You're in my inner circle. You too, Mr. Kitsuragi. We can talk about anything. The strike, the murder, your lost gun. Nothing is off the table. Nothing is off... kan vi få tillbaka min pistol nu? You did it the honest way. You got the real signatures, and now he's happy. Well done. We would have preferred trickery, but the choice was I want yours, to fuck with you. As always, Den hade jag glömt bort you där. are the liege, and you're in. I'm in! Alltså, det här spelet, jag får lov att säga det, jag gick in med en ganska open mind, om jag säger så, om det här spelet. Och allt jag har att säga om det här spelet i slutändan är att det är stundtals genialiskt. Det är så bra dialog skriven och man är bara förbluffad över att jag inte spelat det här tidigare, om man säger. What was the fine print on the document I mailed? What was the catch? Did you order the hanged man killed? Can I get my gun now? Harry, I've got to be honest with you. Your gun was found 2 days ago. Withholding this information weighed heavily on me, but it had to be done. You bastard! Your gun is with an old woman. I hear she's a character, so watch out. This must be the woman who bought the gun from Roy. The one he described as terrifying. So the gun's still with the woman who bought it from Roy. Yes, the same one. I see you've done your research. The pawn shop made the gun easy to track. Crazy stuff, Harry. Selling your gun like that? Wild. Anyway. Ja, tror jag kommer ihåg det. Alltså, I want to have fuck with. Du bara skrev ner det på en sån här liten post-it-lapp och bara, nu är den grön, men jag har ju orange här under också. Och bara, I want to have fuck with you. Det ska, precis som du har skrivit ner pop, peanut butter, butter pop. Liksom, där. När smutsen behöver uppmuntran, då skriver jag lite konstiga citat som vi har upplevt. Precis så det ska vara. Union Boy's gonna help you fix it. He winks at you. Don't worry, Harry. Union Boys, är det de inne på The motellet? neighbors of this old woman contacted my men because they trust me and the Debardairs Union. Apparently, she was waving it around at the entrance to our building.
Ska vi se. Apparently she was waving it around the entrance of her building. She was waving it around at people. Who is this old woman? Unfortunately, I don't know anymore. You're gonna have to go in blind, Harry. No! But she's an old lady. How dangerous can she possibly be? Oh, and she calls herself the Pigs. There it is again. The pigs. Like Roy said, not good at all. I, for one, find it refreshing. Finally, someone calls themselves a pig. It actually sounds extremely bad, but let's not give him the satisfaction. Ja, vi kör vidare. As I said, she's a character. I didn't have time for details. It sounds like she's unstable, but don't worry. No one got hurt. No one got hurt, som tur är. Hoppas att ni har haft trevlig julledighet då allesammans. Eller? I already have. Tonight, starting 10 o'clock, near the old fish market on the coast. The one on the boardwalk, a little past the fishing village. Be careful, Harry. I would never set you up for anything dangerous, but you did ask for this. Now, back to the fun stuff. Okej, klockan 10. Fish market. Boardwalk. Fishing village. Det måste vi komma She ihåg. will be there from 2200 hours Okej. till 0200 hours. More fun stuff. Seems like we already have fun stuff to do. What was... That's for me. Did you order the hangman killed? I did not, Harry. Nope. Although I am very, very glad he's dead. Why a war, of course. And what do you have to gain from a war? Victory, Mr. Kitsuragi. Victory! I have victory to gain. We are going to start a war with a Julledighet wild bara för pines group and win before they kontorsråttor. even realize there is a war. Jag har gjort mig förtjänt under alla slitsamma år jag har varit i produktion och ställt upp för mitt företag. Nu får jag äntligen reap my benefits. Sen 2012. They train military people. Aren't you afraid for your men? Harry, we outnumber them 1,500 to 1. And that's just Martinez. With all the unions Nej. in Levershall, and with public opinion on our side, we can hold off 2 men, or 15 men, or even 50 men. Jag kan säga så här, jag fick inte tillräckligt betalt i alla fall, Björki. Det var typ så här. Ska vi se. De bara, Emil, du behöver jobba. Och jag bara, nej, jo, du behöver jobba. Du har inget val. Jag bara, jag har ett visst val. De bara, nej, du har inget val. Jag bara, jo, jag har ett val. De bara, nej, du har inget val. Och jag bara, jag har inget val. Och sen jobbar jag. Under mina år i produktion på företaget så fick jag ju ihop. Jag var ju typ aldrig ledig. Det var liksom så grejen var med mig. Jag var typ aldrig ledig. Och därför hade jag så himla mycket komtimmar att ta ut. Och det är väl lite det jag tar ut nu, tror jag. Så. Tjena jätten! Jag tror jag har förtjänat det. Ja. Nej, jo, okej. Det är ungefär som det är liksom. The more they send, the worse it's going to look for them. Ungefär att de tar fram en dildo och säger det. Du ska jobba. Vill du ha en naturell kondom eller med glidmedel, säger de bara. Goat! Even the moralists think they're in bad taste. How we disconnected the strike? Harry, there is no strike, only war. Class war. Double Or, goat! in business terms, a dawn raid. Or wait. Is that when you still pay them something? Because we won't do that. Vi har ju redan haft en superskön citat som Marcus, minusmannen, påminner om, geten. Som du också kommer garva åt om du scrollar upp lite. I want to have fuck with you. We're not gonna give nothing. We're gonna take Terminal B away from them. The roads, the gates, the containers, that big crane, even the damn coffee maker. We're gonna take all of it for the people and fuck Wild Pines. Fuck Wild Pines. So that's why you haven't let Joyce in? Yes. It's also why I let that midget Gaumont go. He's too nice. I can't put him through this. Plus, he knows how to get in here. That woman can't tell her tits from her arsehole. She has no chance. What? Tits from her arsehole. It's a local saying. Aha. Actually, no, it's not. Because we're friends, Harry. We're friends, Besides, Harry boy. It doesn't matter now.
You can go tell her if you want. It won't change the course of events. We have a significant head start. It's already happening. He looks at the swordfish clock som hänger på väggen där uppe. Dokumenten ovanför. It's all right. What is the fine print in the document? How many of you guys are in the union? How are we going to... vi börjar uppifrån då. There was no fine print, Harry. But I do hope Dokumenten. all that construction noise and limited street access encourages some people to move. After a year of that ruckus, who wouldn't? Who wouldn't? And when they do, they will have a good place to go. I'm currently working on renovating the buildings near the roundabout into affordable workers' palaces. Okej. Grejen är det. Så här. Vi fick ju 2 personer att skriva under att de godkände att han skulle bygga något form av barnhem. Community center for kids. Men på grund av oväsendet så vill de inte bo kvar. Och då håller han på att bygga ett annat hem för de som vill flytta dit. Genius. He proudly spreads his hands to demonstrate the size of the palaces. They're very large. So the village is doomed. You were there. You saw the place. A wasteland. There's nothing left. But mark my words, officers. We are going to reset it. We're going to reset it. Reset. Reset. We have big plans for Martinez, and they do not. This is the great include reset. humans living in those pig sheds on the coast. That land will be used for municipal buildings and commerce. Harry, imagine a youth centre, supermarket, church complex, employing hundreds, no, thousands of people. The coast will be lit up with enterprise and life. All those ruins out there turned into low-income housing. Harry, enough is enough. We're taking this district back. The war was 50 years ago, for God's sake. It's time to move on. Okay. Youth supermarket church complex. Do you really expect me to believe that low-income housing, if the even part of this is true, then why not? And life. I knew you were a man of the people, the art. And I knew you were one too, Harry. Right when you rolled into town. I've got the centre, I've got room for a retail complex, and in 4 years I'll get the church too. Yeah. The wheels are turning, Harry. Harry. The wheels of progress. Harry This de Bois. post-war limbo, I won't stand for it. There are kids practically playing with their own feces out there. It cannot go on. Jag vet inte vem David Mitchell är, för att säga. Jag har aldrig tittat på The Peep Show. There is true indignation in his voice when he speaks about the state of things, and even a touch of pain. Wait, what? Will you erect a statue of yourself? Joyce was right when she said you were up to something. Sounds like you got this. You can rely on my votes. Nej, vi ska inte sympatisera. I'm not a symbolist, Harry. I'm a realist. My statue will be Martinez rebuilt. Aha, Akim Kutasaragi. 5-story building complexes, workers on welfare, and landowners in Azon hating Låter han me. som David Mitchell. That will be my statue. And yours. We're doing this together. Han försöker på något sätt guida min sönder... Eller, jag har inte tagit så mycket knark ännu, men min alkoholiserade, rökande... livifrågasättande polisman, om jag säger så. You would look nice as a statue. You would look nice as a statue. I know. Damn right I am, Harry. I'm gonna make the working man as rich as she is one day. That's my job. Just like yours is to keep the peace. How many of you guys are in the unit? 2,372. Plus yours truly, of course. 2,373 is a sizable contingent for a labor organization in Revachol. And they're all well motivated. At least the ones you've seen. How are you going to fund your new independent harbor? Oh, you mean what sort of goods are going to be flowing through? How am I going to replace all the contacts we'll lose once the poo-poo hits the fan? The clients will ditch us. Harry, we've thought of everything. Alltså? Clients would take a well-known multinational conglomerate over a local mobster any day. You can't possibly have to continue like you have. Clients will leave en masse. Everything. We've been running back channel negotiations with all the major clients. I think the company will be unpleasantly surprised to see how many of them stay loyal to Martinez and to the... Oj.
Jag fick ett tryck i mitt finger. Det kan jag säga. I'm loyal to Martinez and the new competitive contracts we can offer. With renewed zeal sparked by communal ownership, the men will be shipping those containers to double time. You'll be surprised to see how fast things go without parasites lashing on. We'll have our hands free to pursue bold, exotic new revenue streams. Gillar väl det där ingen rycken. Det vet jag fasiken. That's drugs! Drug trafficking. Drug trafficking? Don't be stupid, Mr. Kitsuragi. There are perfectly legal, 100% ethical chemical factories on the summer and east. You don't need to be colonialist about it. You're a liar. All they do is produce components to keep the pharmaceutical industry running. That's people's health we're talking about. Old grannies, little babes, people with disabilities. Little babes. Wow, a neurochemical, psychoactive labor uprising stroke hostile takeover. Men electrochemistry, det är den som vi måste levela upp den till max nu. That's just the top of the iceberg though, isn't it? God, that sounds shady. Digging it right, I have to say, I'm digging this part. So am I. The company thinks transporting these chemicals in bulk looks bad. Has bad optics. Det är en dirty cop i det här spelet alltså. Det är så underbart. The Nevada's Union, however, we're all about the large volume column. We're gonna transport the living daylights out of those materials, Harry. So your sick kid can get his Benefed and your wacky uncle doesn't have to come off risperidone. Benefed is a children's cold medicine, usually apricot flavored. And risperidone is used to treat severe psychosis. Okay. And the kids on the street can get speed and pyrrolidon. I'm an old-fashioned guy, Mr. Kitsuragi. I sometimes grab a beer with the boys, but I have no idea about the things you just mentioned. But if I were to supply ingredients for some sort of rainbow party, I would make sure the Union took a fantastic share. And I'd keep that stuff far away from Martinez. Liar. He's basically admitting to it. Drugs are no go for me. I'll report this. Okej, det var ju lätt. Då har vi bara 3 val kvar då. I have to admit, that's a well put together plan and far removed from you. Interesting stuff. I just want to solve this murder, okay. Makes sense to regulate the drugs trade like this. Keep it out of the more dangerous... Okay, vi ska... You know why you're such a good detective, Harry? You don't get sidetracked. Nope. You care about the people you're supposed to protect. Yes. Not some systems that may or may not be unethical. Correct. Anyway, let's not focus on the sensationalism of the drug trade. This hypothetical drug trade is all anyone ever seems to be interested in. It would only be a small part of the harbor's turnover, just like the harbor is, but a small part of Martinez. It would still be illegal. So, is there a trade or isn't there? Let's look at the big picture. Okay. Martinez as a whole. There are little girls out there with dreams of making music. Young mothers who want to start businesses. Models who want to walk catwalks and steel welders who want to weld steel. Hur många svetsare har du träffat som drömmer om att få svetsa? Young mothers. Jag är med. Geten tänker på de unga mödrarna. Jag tänkte på den där jävla svetsaren som frivilligt går upp varje dag och älskar att stå och svetsa liksom. De kan inte vara supermånga, tänker jag. I'm gonna unite them all into one economic body. We're gonna incorporate this place to Kingdom Come. Everyone's gonna be in on the wealth. And everyone's gonna pull their weight. Let's keep Väldigt få. Bra Marcus, bra. Du tar rygg på mig. Jag tror inte att det kan vara... Unga mödrar vet vad det finns. Och brudar som vill gå på en catwalk, det lär ju finnas överflödet av. He was almost admitting to it. Vi tappar honom där. Alltså, okej. Hold on. I don't want to look at the big picture. I want to look at the drug trade you almost admitted to. Well, I mean, if it has the word incorporate in it, then I like it. I'm a money guy. I'm a money guy. That's where ambitious. I love what you're doing for the working man. I'm not feeling a whole lot of reversal here. Not enough flags or kings. Vi tar väl lätt då. No, Harry. That's boring. All right, it's gone.
The hypothetical raw materials trade is off the table. It's such a small and insignificant slice. Liar! I'm cutting it. Boys, Harry felt queasy about it. We're not doing it. Can we talk about my Unga mördare desperata passar på effekten här. and its many-sided business ventures now? This bold new vision of incorporated socialism I'm offering? Gamla kärringar är inget kul. Det är gamla unga mödrar du har. Thank you, Harry. Thank you. You have no idea how much it means to me, because in many ways, you are that working man. You have already done so much I'm work. the working man. Oh, you... Clients would take a well-known multinational conglomerate. Sure, some will go, but mark my words. Vi ska försöka få... Känner Limpan? Vi ska försöka få ihop det här nu. Hela det här... Erkänner det. Nu har... Det här är lite charmigt. Det här händer inte så ofta. Jag har 4 stycken på min VIP-lista. Very important player. The Goat, The Marcus, The Foreigner och... nej, The Immigrant och The Limpan. And they all here at the same time. That's quite unusual. With renewed zeal sparked by communal... That's drugs. That's right. Drug trafficking. Drug trafficking? Nu ska vi se. Ja. Wow. A neurochemical. Psychoactive labor uprising stroke. The company thinks transporting these chemicals in bulk looks bad. The loaf. Has bad optics. May be illegal in some countries. The Debarders Union, however, we're all about the large volume column. We're gonna transport the living daylights out of those materials, Harry. So your sick kid can get his benefit and your wacky uncle doesn't have to... Benefit? And the kids on the street can... I'm an old-fashioned guy, Mr. Kitsuragi. I sometimes grab a beer with the boys, but I have no idea about the things you just mentioned. Nu var... Lösnus! Okej, nu måste jag läsa upp det här då. Aftonbladet idag. Franska myndighetens oro över det svenska snuset. Franska ungdomar får yrsel, faller ihop och kräks. Allt på grund av det svenska uppfinningen. Det är en jävligt gammal uppfinning. Nu varnar landets myndigheter för snus. Nu måste vi kolla här. Det här är ju... Men jag importerar de det då eller? De får ju inte... Jag trodde typ att inte ens Finland hade dispens ännu längre att få sälja snus. Jag vet inte. Där, Frankrike oroas för snus. Barn kollapsar. Elever har fått uppsöka sjukvård. Fan vad fan fjompigt. Föreläsare eleven snuset bivar detta efter att flera studenter drabbar fysiska åkommor när de snusat och behövt sjuk. Är det för starkt nikotin? Första gången jag snusade som 7-åring, jag snusade i käften i halvtimme så spydde jag. Ja men alltså, jag mådde ju också skitdåligt första gången jag hade snus, kommer jag ihåg. Jag tror om det var låg eller mellanstadie typ, något sånt där. Kommer inte ihåg. Nej, det var i grundskolan där. Och var det någon som hade snus och var cool. Och jag prövade, tyckte inte det var gott. Det sved under läppen och jag mådde fan inte bra. Tramsmän. Så sent som i december 2022 greps en student i Paris efter att ha delat ut prillor, uppger Le Parisien. Precis som i övriga EU med undantag för Sverige är snuset olagligt i Frankrike. Men det verkar inte hindra landets muntobaksugna medborgare med att snuset blivit så pass populärt att det nu trendar på appen TikTok. Det lägger ungdomar upp videor när de testar tobaken. Jag börjar känna mig yr. Jag är jättevarm sen använder kort efter att ha lagt upp snus under läppen. En del använder hävdar att det blivit så påverkade behövt uppsöka sjukvård. Bland annat trendar en video på en tjej som faller ihop under sitt nikotinrus.
Seriöst alltså. Seriöst. Jag mådde riktigt dåligt, jag kräktes. Jag tänker aldrig ta snus igen, berättar en användare. Okej, det svenska snuset har också uppmärksammats i franska medier för att vara populärt bland franska fotbollsspelare. Senare rapporterades om att landslagsspelen Marc Thoman fångades på bild med lagkamraten Karim Benzemas Instagram med en snusdosa i handen. Bilden togs dock bort efter ett tag och ersattes med en liknande bild där en flygplans-emoji täckte för snusdosan! Andra kända fotbollsspelare har också pekats ut. Här är bland fransmannen Samuel Umtiti och Kylian Mbappé samt den engelska spelaren Jamie Vardy. Franska medier har även rapporterat om de svenska stjärnor Zlatan Ibrahimovic och Victor Lindelöf. Det är våra elitfotbollsspelare som sprider snuset genom Europa och världen. But if I were to supply ingredient, He's basically admitting to it. Snusmumrikarna, ja. oh Harry, you've misunderstood. Anyway, let's not focus on the sensationalism of the drug. Let's look at... I'm gonna unite them all into one... Let's keep focusing on the drug trade. He was almost admitting to it. Okej, det är det här. Almost admitting to it. Well, I mean, if he has the word... Yes, if you start thinking about it like that, the socialist municipal body sort of is like a corporation, isn't it? Här i Norge snusar fler brudar än män snusar. Det är väldigt mycket smaksatt snus numera. Best parts of all the ideologies here, Harry. In i fängelse. Can I ask you about the specific union member? We're way past specific union members now. This is This big is the time. big time. This is big We're time. talking about the future of Revachol here, Harry. You can bother Leonard with that. He loves to run his mouth on such matters. But I'm in big time mode, Harry. There's something different about him now. He's more vibrant, more alive in his big time mode. Vi prövar... Oh, Clients would take a well-known... we've been with renewed That's drug. Drug trafficking. drug Se om vi traffic. kan... All they did- Wow. A neurochem... The company thinks transport. We're gonna benefit. And the kids on... I'm an old... But if I... He's basically admitting to it. It's also far removed from my men. Anyway, let's not focus on the sensationalism of the drug trade. Say Besides nothing. Let's look at the big picture. I'm gonna unite... Let's keep focusing on the drug trade. He was almost admitting to it. Harry, the length you're willing to go to strunt keep samma. your name... That's Great, it for Harry. now. Bra. This Vänta. has been so great. I'm sorry we don't have more fun things to do together, but if you ever feel like bouncing something off me, my door is always open. De snusar i och för sig massa minttjafs, ja, precis. Och så länge det är snus så får man ju vara nöjd. Det är smaksatt för att lura kvinnor och barn. Det är bra, alla borde snusa. Jag har slutat snusa faktiskt. Jag snusade en gång. Men nu var det länge sedan jag slutade snusa också. Jättelänge sedan. Så nu är det ingen mening med... I'm always happy to Nu ska vi se, educate and allting är klart. Very nice. Most certainly, Harry. Nu ska vi se här. Nothing brightens my day like Det måste... brainstorming these Nej, det ska vi inte fråga om. Så, things. By all means, Harry. lighter. Nu... Oh. Det är min jukebox. Nu ska vi se. What's this? We're getting reports of normal, reasonable, temperate, political opinions somewhere in Martinez. Somewhere in Martinez. You must be mistaken. I'm a real radical. That's me, Mr. Reasonable. Someone got to keep it sane around here. This is because I keep saying none of the above to political stuff, isn't it? It's also about that, but it's also more. Perhaps it's the hangover. No. Perhaps it's a temporary surge of serotonin, but something tells you it's time to become a citizen. Men snart har of vi the ingen svensk snus kingdom längre. of conscience. Det är uppköpt av... Swedish Smash blev ju uppköpt av Philip Morris, ja. Vad ska vi säga? It's become a citizen of Kingdom Come. First to... Det här. Passport. Opt-in. I knew we could trust you. Remember,
real democracy is just around the corner for Revachol. When that real democracy kicks in, we are all going to be so much happier. Okej, tydligen så kommer vi vara överlyckliga när real democracy kicks in. Just det, vi ska upgrada eller levela upp